Ja, dags för tvåtaktarna att få bekänna färg i min Saab 92 för 1956 då. Så här utanför Sandviken, mars 2024, gatupublik men väldigt dimmigt. Så vi långsamma fick vara lite publikshow först. Så jag kör lite med min elkastare naturligtvis innan jag gasar ut i dimman. Här kan man ju likna ganska mycket med att titta rakt ner i ett mjölkpaket alltså. Inga snövallar egentligen att tala om heller kvar på isen, utan här är det extremt vitt. Men emellanåt dyker de här markeringarna upp och någon bil har kört för mig, så det finns lite märken av dubben i isen också. Jag har ingen avgastempmätare i den här bilen än, så jag vill ju inte pressa för hårt, men målet var att gå in med samma hastighet som jag hade ut dagen innan då, 112 ungefär, vilket är 120 på hastighetsmätaren ungefär. Men om däcken jag hade på här, jag körde ju vinterdäck med dubbel nu. Här passerar ju kona efterhand, och här ser jag, nu kommer jag in i mätzonen, och då har jag 1000 meter som snitthastigheten mäts på då. Men jag vill ju heller inte pressa motorn för hårt, jag vill inte ha ett haveri eller så. Men jag känner här också att motorn ger inte så mycket mer, beroende på att min hembyggda pipa är lite för lång för de här varvtalen förmodligen. Men det är ju däremot väldigt bra i normal körning. Men här märker jag att här kan jag förmodligen maxa mer om jag kortar ner pipan 20 mm någonting sånt, gissar jag. Har passerat mätzonen. Jag var igenom, varvade ner lite grann. Som ni ser så får jag ratta en del, bilen drog en del åt vänster. Jag har ju inte justerat om framvagnen efter jag sänkte den i hjulupphängningen. Men lugnt och sansat rullar ut vid avkörningszonen här då, en kilometer efter mätzonen. Men jag har haft problem då tidigare att jag tappade en avkapsel för åket. Så att jag tänkte att jag passar på att åka fram till räddningsbilen där och prata med dem. Vi kan ju se att navkapslarna sitter kvar, annars får ni säga till att tappa en igår. Höger fram tror jag då. I alla fall lite publikshow. Okej, säg ni till att vi har tappat en navkapsel. Också funktionärkänget och gör en bra insats verkligen i dimman. Så gäller det ju att hitta vägen tillbaka också, för det här var ju snittslappen, ska vi säga, vägpinnar, singelpinnar här. Och här fanns det ju inte mycket spår att gå på heller, så att hitta vägen tillbaka utan komma ut på banan naturligtvis, eller komma ut på fel del av sjön. Men efter ett tag dök det upp en fyrhjuling med en avkapsel. Kul att kunna få till det här. Och eftersom det inte fanns något rekord i bilar från 50-talet med tvåtaktsmotor, sugmotor, så fick jag faktiskt då det första rekordet noterat i den här klassen. Så det är ju ett världsrekord på is av en Saab 92 BMW.